AI kan användas för att lösa problem, förstå språk, känna igen mönster och väldigt mycket mer. Men hur lär sig en AI? Varför blir det ibland fel? Och kan vi då verkligen lita på den här nya tekniken? Det här vet Anne Kaun som är professor i medie- och kommunikationsvetenskap på Södertörns högskola. AI används idag på många olika sätt i samhället. Kanske också i kontexter där vi inte tänker så mycket på att det är just AI. Till exempel när vi använder våra mobiltelefoner, när vi låser upp det med ansiktsigenkänning till exempel. Det är ju som ett fingeravtryck och där AI känner igen vårt ansikte. Det är ett exempel. Så AI används i många olika områden för att lösa problem, att känna igen mönster, men också för att generera innehåll. AI används också i sociala medier, till exempel för att föreslå innehåll som är intressant för just mig baserat på det som jag tittat på tidigare. Alltså en AI är ju baserat på instruktioner, algoritmer som utför vissa uppgifter som man säger åt dem. Men sedan finns det även vad som kallas för maskininlärning. Och där tränas artificiell intelligens upp på data för att känna igen mönster. Så AI lär sig av data. Om vi tänker då att AI tränas på data kan man ju fråga sig, vad är data då? Och data kan vara både språk, naturligt språk, att vi tänker på en skriven text, kanske ett inlägg på sociala medier. Men det kan även vara bilder, alltså visuellt material, fotografier, porträttbilder av människor. Och där tränas AI att känna igen mönster, till exempel att dela in olika bilder i kategorier. Om vi tänker då djur, att det här är en hund, det här är en katt. Och så vidare. Och utifrån de träningsdatan där AI blir tillsagt att så här ser en hund ut, så lär sig den mönster att kunna känna igen andra hundar som är kanske inte samma ras men ändå faller in i den breda kategorin hund. En utmaning med AI är då träningsdatan eller datan, och om datan är dåligt eller felaktigt så blir också AI dåligt och felaktigt i sina lösningar och mönster som den utvecklar och känner igen. I och med att AI idag baseras delvis på maskininlärning och utvecklar egna problemlösningar blir det allt svårare för oss som människor att förstå hur det egentligen gick till. Och därmed blir AI en svart låda som är till och med svårt att förstå för de som har skapat själva teknologin. Kan vi då lita på AI? Det är en väldigt svår och komplex fråga och man kan besvara den med ja och nej. AI kan lösa och kan hjälpa oss att lösa många stora problem och är otroligt kraftfullt. Men samtidigt måste vi utveckla AI på ett ansvarsfullt sätt och ett meningsfullt sätt för de som utsätts för kanske beslut som AI har fattat. Så det är en fråga som vi måste förhålla oss också till i framtiden. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanal för mer kunskap om AI och andra spännande ämnen som gör dig till en säkrare och mer medveten internetanvändare.